Hej igen. Det går inte riktigt att avsluta den här bruksbruksveckan utan att prata om 4- och 5-åriga dressyr och hopphingstar och även prestationshingstar. Det blir lite för långt med 3-åringarna, så därför får vi köra en separat grej med 4-5-åringarna. Det här är ju i väntan på att det kommer besked från AVN vilka som blir premierade och accepterade. Det väntas komma på måndagen. Det kanske kommer tidigare, det är ingen som vet, men vi kan inte riktigt räkna med det förrän på måndag. Och fram till dess så är det bara nervös väntan och spekulationer som gäller. Men om vi börjar lite med gångartshingstarna som har visats i år, som är 4 år. Det är de 4-åriga hingstarna, de var 7 till antalet, som har en chans på att bli utnämnda till bruksprovsegrare. Nu blir det firandet lite amet eftersom de inte är på en plats med publik eller någonting sådant, utan bara får beskedet online eller på annat sätt och själva får arrangera fotografering med gehäng och täcke och så vidare. Det är lite synd att de festligheterna uteblir, för det är nog ganska roligt för en bruksprovsegrare. Det ser så ut när man ser på bilderna från folk som har fått ta del av det. Men om man ska tala om de hingstarna som jag tror mest på i den gruppen på 7, som jag tror skulle kunna liksom vara någonting, i alla fall om jag hade ett sto eller så vidare, så tror jag att en sån hingst som Sensation med hans stam av Gamgård Zappa och Florchello som morfar är ganska förärvningssäker när det gäller gångarterna. Men med ett känsligt temperament. Det är upp till var och en. Man vet vad man har för sto och vad som passar till det. Brown Fellow har trots sin stamtavla med Franklin och morfar Skurens Rafael och en mamma som heter Tesla som känns igen från ungestävling och sånt, visat upp det som en otroligt stabil och stadig ridbar individ. Och det gör honom också för mig mer svårplacerad. Vad kan han förstärka? Kanske om du har något otroligt sprakande, nervöst och lite lättstressat sto, att han är då en typisk temperaments- och ridbarhetsförbättrare, för han hade gott temperament och ridbarhet i kubik under alla sina visningar. Han klippte inte med öronen en enda gång. Valley bär på det oerhört värdefulla Vitalis-blodet med Sanna Mor som morfar. Och Sanna Mor är för mig en lite av en enigma, en gåta, därför att han har ju förärvt sig väldigt väl. Och han är själv ganska, han är stor, svart och stilig, men inte särskilt attraktiv att titta på egentligen. För att han aldrig ser ut att trivas med arbete och gå lätt fram. Väldigt ser inte ut att ha haft någonting av det, snarare tvärtom. Men han har heller inte visat väldigt stark trav eller galopp i mina ögon. Allt är bra, allt är på plats, men det fattas lite extra uttryck. Men gott temperament och väldigt god ridbarhet, både som 3-åring och som 4-åring. Om man ska döma på omdömet från som testryttarna gav sen av Ibiza och Blackmail är, så är det svårt att säga om de kommer hamna på accepterade nivå. Jag är väldigt förtjust i typen på Sanov Ibiza, men det går inte att komma ifrån att han har varit oerhört spänd, oerhört vaken i alla sammanhang. Och har man inte det önskemålet att man vill ha den väckenheten, så ska man tänka sig en gång till. Blackmail har, som jag har sagt tidigare, en fantastisk galopp och verkar ha ett jättefint temperament. Han var väldigt rörlig. Jag var lite förvånad över den kritik som han fick, men önskar man sig en svart kopia av Black Coffee och med Instaboy-inslag, så är det definitivt något att välja. Dante Vincero GJ, Dante segrare GJ, har ju mycket kvickhet i sina rörelser, men kan ändå vila på steget på ett väldigt tilltalande sätt. Om man har ett sto som kan behöva mer förbättring i trav, men har en god galopp, så är det absolut ett sätt att få komma åt Dante Veltino och genetiken, fast på närmare håll. Jag
tillhör ju den skaran som tyckte att han skulle bli godkänd redan när han var 3 och förstod inte varför han inte riktigt blev det. Förstår väl fortfarande inte det. Så jag hoppas att det går vägen den här gången och att det finns någon som kan använda honom. Men framförallt så önskar jag se honom och mina tält i tävling. Det ska jag inte sticka under stol med. Det tror jag vore fantastiskt. Vem blir bröstpåssegrare? Jag vet faktiskt inte. Där är liksom en spelare som man inte får glömma i det hela och det är Sirius. Jag tror att Sirius har stärkt sina aktier för varje visning faktiskt. Han har inte gjort ett enda felsteg på hela. Han gick bra med testryttarna. Han fick väldigt fina omdömen från testryttarna. Han har en väldigt häftig galopp. Han verkar ha redbarhet i överskott och jag tror att det är han som ligger absolut närmast. Veckan började väldigt starkt för Salvatore Ferragamo och jag tilltalas oerhört mycket både av hans typ och av hans stam med Secret Millennium. Idag så såg han lite matt ut. Och det är inte konstigt om de är trötta efter en vecka, om de är trötta efter testridningen igår. Och så. Men han har också en väldigt fin galopp och han har den här moderna, lätta typen i uppförsbacke som jag är så förtjust i. Så att, men jag tror att om jag skulle sätta pengar på det så skulle jag betta att Sirius ligger närmast att vinna ekvationen som bygger på alla poäng som man får de olika delgrenarna. Så, nog om detta. Nog om dressyrhästar, över till hoppning. Vi fick under eftermiddagen se 14 stycken hoppingstar. De många 4-åringarna och 3 5-åringar och 2 prestationshingstar. Och jag ska inte dra alla, jag ska dra de jag tycker bäst om helt enkelt. Jag är väldigt förtjust i Chini Konjanik. Och jag tillhör ju de som tycker att en 4-åring inte behöver ha stort A i uppförande för att bli en riktigt bra hingst eller en riktigt bra förärvare. Snarare tvärtom, jag tror inte att det är den lydigaste, snällaste, mest på plats hingsten som blir den bästa. De måste ha en del egen vilja, de måste ha lite. Och för mig så är det inte hela världen om en hopphingst är lite het, lite på, lite trutig eller något sånt där. Tiden löser sådana saker. Jag menar, det är ju inte så att vi i Sverige, nu är inte jag 100% bekant med huntersporten i USA, det ska jag är ingen expert på det. Men i hunterklasser så strävar man efter att se hästar som hoppar väl, som ligger likadant i luften, där det är väldigt kontrollerat. Det är inte det vi strävar efter att föda upp i Sverige. Alltså anser jag att inte 4-åringar behöver ha hunter-stil redan så här års. Snarare tvärtom. Om det inte finns tryck i lådan nu så kommer det inte mer sen. Och utifrån den tesen så gillar jag Chini Konjanik F. Med den väldigt spännande stammen Emerald von Reutersdorf och Nabab Drev. Jag gillar Newton som är från samma linje. Jag tror att de har det som krävs. Jag är jätteförtjust i Gameboy. Jag ser framför mig att den hästen kan hoppa hus blixtsnabbt, vända på en 5-öring. Och jag tror att han förärvar det också. För hans far var likadan. Och hans far tyckte vi om. För Peder Fredriksson red ju hans far. Kompromis. Som utlovat. Han hade inte sin bästa dag idag på banan. Men han har visat så mycket tidigare. Så jag hoppas på den i alla fall. Sino med badaboom badaboom galoppen. Och klippet hoppet. Och verkar vara en individ med mycket humor. Och vilja att hoppa. Vilja att gå riktigt på bettet. Jag tyckte han var jättefin. Wallcat är en favorit sedan förra året. Jag tycker han har utvecklats jättemycket. Jag har sagt det flera gånger förut. Och när nu inte Copycat finns med kulorna kvar. Jag har väl längre. Och Wallcat har kryss i varje ruta hittills. Med Falsterbo och 4-årsklasser. Och varit väldigt, väldigt duktig. Så är det faktiskt någonting att tänka på. För de som vill ha en redbar bussig hopphäst. Med glimten i ögat. För det ser han ut att ha.
Sen måste jag snart kapitulera för att det är många saker hos Sorrento och HQS som inte tilltalar mig. Men tveklöst har han gått in och gjort tre bra, riktigt bra hoppomgångar. Han har en jättespännande stam med Skyliner som är Satisfaction Hingst och Pergo. Det är liksom tyskt guld i varje led. Jackpot Hero såg idag ut som han gick i världscupfinal på tid. Kanske inte på höjden, men på hastigheten. Och det vann hela hingsten på faktiskt. Så att, tidigare veckan har han varit söt, nu tyckte jag faktiskt att han verkar riktigt kompetent. Calestro, you had me at hello. Idag visar han också hovarna. Jag tror att om han förarvar hälften av sin redbarhet och sitt goda temperament och sin bussiga inställning, så är den här Casalco Balmesonen verkligen någonting att hänga i julgranen för de som vill ha en riktigt redbar hoppfest. Han för lite tankarna tillbaka till hur hyggliga hiphops avkommer har varit till exempel. Även om Elvatore Emma är en hiphopson, så Calestro gör lite samma vibration. Kesbri, tänk om han hade blivit godkänd första gången, då hade vi haft en kanonson i avel sedan länge. Nu hoppas jag av hela mitt hjärta att Kesbri DC, alltså kanon med morfar Esprit, får sitt godkännande och kan gå in i aveln. För vad har den hingsten kvar att bevisa? Ingenting. Tillsammans med Elin Jansson idag så var han glänsande. Och han har gjort så mycket tävling med så många olika ryttare och fungerat hela tiden. Jag hoppas det kommer några fina avkomma efter honom. Så bland fyraåringarna, vem kan då bli bruksbordsvinnare? Ja, innan dagens ridning så hade jag trott på Kompromiss Z. Men efter idag är jag inte riktigt lika säker. Då undrar jag om inte Sino kanske ligger bättre till. Eller, ja, nej, jag vet faktiskt inte. Men Kinnikonjanik, det beror på. Det var svårt att tolka herrarna Mikael Norlin och Peter Kastens uttalanden idag. Men anything goes. Och det blir säkert bra i slutändan. Hingstar blir det gott om i alla ändar i alla fall. Tack för att ni har stått ut under denna bruksbordsvecka med mig. Jag kanske återkommer i annan form. Nästa vecka är det härning. Vem vet om vi hörs därifrån. Tack och hej.